It's really, really nice. There's still people with passion. Robert has passion for photography. Den kommersiella bilden utav Kuba, gamla bilarna som fungerar. Det blir ju väldigt fint på bild. Den dansa musiken är väldigt viktig I deras kultur och mojitos och allt det här. Men jag skulle gärna vilja visa det jag tycker är vackert. Människa till människa. Sammanhållningen mellan familjer och grannar och hänsynstagandet. Det som jag tycker är intressant här är någonting som jag tycker vi saknar I den kultur som vi lever I väst, kan man säga, den rika världen. Det är den här, man kan kalla det för en slags folksjäl, eller jag kan tänka mig att det var mer så förr I världen. Hi, Monica. Nice to see you. Nice to see you again. Uh-huh. I bring my model. This is Thais and Adelina. Yeah, and this is my model, Carlos. And the emotion I want to transmit is always positive. Freedom as well, happiness. I think all that is mixed in beauty. Robert has a different view because Robert is Swedish. He's a tourist in Cuba, so he's going to be here and see all this misery, poverty. And he's passionate about it. He found beauty in all this situation that we all have in here. But yeah, I see beauty in his work. Jag ska åka förbi de här vägspärrarna upp I bergsbyarna. Det blir som en tidsresa för att se om jag kan förstärka den här känslan som jag letar efter. I de här vardagliga situationerna som jag är ute efter att få fram hur det verkligen är. Det här är ju en väldigt tidskrävande process. Just sättet som jag jobbar på I kaffan. Det är inte snabbt in och snabbt ut. Va? För då får man aldrig de här... Man får inte människors förtroende att öppna upp. Egentligen är inte miljön det viktiga utan det är personen I sin miljö som är viktig. För att få ett sammanhang. Det är liksom den här nyfikenheten som alltid har drivit mig från min barndom egentligen. Jag ser väldigt mycket likheter med hur jag har vuxit upp I Afrika. På något sätt är ju alla bilder ett självporträtt. Está como representando una real realidad que existe en un país. Vad som intresserar mig att visa så att säga någonting som jag brinner för. Och det vill jag ju att betraktaren ska få fatt på och sen lägga in sina egna minnen och värderingar och tankar I. El nombre es super malo, pues decir como una persona que está escondida con miedo, ¿no? En la sociedad transmitiendo un mensaje, expresándose de su forma de sobrevivir, de sobrevivir. Esa es mi alma gemela. Always the same style, mine. Yeah. So it doesn't change. Yeah. It just enriches. I'm trying to create a character above all this. Unicorn Beach character with all the references and things I love. So it's just for fun. No, you don't know passion, you feel it and that's it. But maybe the society and the way they live is dragging all that passion down a little bit. But I don't think passion is dead in Sweden. Det finns någon kemi mellan det jag vill porträttera eller den person jag vill porträttera. Då är det ju noll. Genom mitt fotograferande har jag fått träffa fantastiska människor. Och de har delat sina livsöden med mig. Jag tror att det är helt unika historier. Och det är det jag är intresserad av att dela med mig.
När mina bilder förmedlar samma känsla som musik kan göra, då är jag nöjd.